Sena, jag är till och med Patriksson från TIF Panthers, just det. Idag är fredag, datum är 21 juli idag, just det. Jag sa att om skulle Matilda få mitt mobilnummer, så det, ja. Men, jag kan bara säga, vill inte vara med mig, din vän, på Facebook. Vän fråga till mig snäll, just det. Och till Martinas föräldrar, det säger det bara, ja. Det tvingar inte om Matilda ska göra. Nej, gör inte det. Men annars så kommer jag jätteledsen. Hennes föräldrar ser det. Ja, gör inte det, okej? Nu ska jag läsa en låt. Låten heter Min favorit av Dalong. Artisten heter Torjal Koncept, just det. Det tänker jag köra på gång lite. Och just det, prenumerera och gilla min video och tryck på tumme upp och skriv kommentera. Vänner, studio till mig. Ja tack, jag behöver det. Ja, jag är mycket mer prenumerant till mig. Ja, gör bara snällt nu. Ja, nu kör vi. Yeah.